Jag är er sagoberättare från Disneyland och ska berätta den här välkända sagan om Snövit och de sju dvärgarna för er. Vår saga börjar med drottningen, Snövits styvmor, som står framför sin förtrollade spegel. Hon vet att hon är den vackraste kvinnan i riket. Spegeln har alltid svarat drottningen att ingen är skönare än hon. Men idag händer någonting ovanligt. Spegel, spegel på väggen där. Säg vem som skönast i landet är. Svart hår, röda läppar och vitaste skinn. Skönast är Snövit, styvdottern din. Ute på slottstrappan ligger Snövit på knä och skurar, klädd i trasor. Hon är mycket olycklig. Och när vattnet i hinken tagit slut går hon sjungande till önskebrunnen för att hämta mer. Jag önskar prinsen jag har kär skall komma. Och plötsligt står prinsen där. Brunnen hade genast uppfyllt Snövits önskan. Men hon blir så häpen att hon förskräckt springer tillbaka till slottet. Prinsen ber om ursäkt för att han skrämt Snövit. Men hur han än bönfaller henne att komma ut vågar hon bara försiktigt titta fram bakom gardinen i fönstret. Utan att någon av dem lagt märke till det har drottningen sett vad som försiggått. Hennes svartsjuka hjärta brinner av hämndlystnad och hon tänker snabbt ut en ondskefull plan. Jägare där! Kom hit ett ögonblick! Din drottning vill tala med dig. Du ska locka med dig Snövit djupt in i skogen och där ska du dräpa henne. För att jag ska vara säker på att min befallning blir utförd så ska du skära ut hennes hjärta och lägga det i det här skrinet som bevis på att du är trogen landets drottning. Se så, ge dig iväg nu och gör som jag har sagt. Men inte ens en förhärdad jägare kan utföra ett så grymt dåd. Istället ber han Snövit springa bort från slottet och aldrig komma tillbaka mer. Snövit blir skräckslagen då hon förstår hur mycket drottningen hatar henne. Hon rusar från slottet, rakt in i skogen. Hon springer allt vad hennes ben kan bära. Hon snubblar på trädens rötter, kvistar lite sönder hennes klänning. Till slut faller hon utmattad ner på marken, snyftande som om hennes hjärta skulle brista av sorg. I skogen är det tyst och fridfullt. Då Snövit vaknar upptäcker hon att alla sorters små djur står i ring omkring henne. De tittar förundrat på henne med ögon lika stora och rädda som hennes egna. Vid den åsynen brister Snövit ut i skratt. Hon skrattar och börjar efter ett tag att sjunga för dem. Sjunger och ler hela världens spakna på nu.
Efter en kort stund blir Snövit och skogens djur de bästa vänner. Men Snövit har ingenstans att ta vägen och djuren gör sitt bästa för att hjälpa henne. En liten fågel vill gärna låna ut sitt bo, men det är alldeles för litet. Så skogens invånare för Snövit till en söt liten stuga som ligger undanskymd bland träden djupt inne i skogen. Det är de sju dvärgarnas stuga, men det har Snövit inte en aning om. Oh, ett sånt sött litet hus. Men vilken fruktansvärd röra det är där inne. Här kan jag aldrig sova, så stökigt som det är. Kom mina vänner så städar vi. Det måste vara barn som saknar både mamma och pappa som bor här. Sju små lortgrisar skulle jag tro. Sjungande av glädje sätter Snövit igång att städa upp i det lilla huset. Och hennes vänner hjälper till efter bästa förmåga. Vi visslar lite grann. Då städar vi tillsammans bäst med flitig pass och hand. Och gnolar man ett slag. Då går det fort, snart är det gjort, för sång ger friska tag. Hej, kvasten far med hast, och tänk dig att din kvast är den som du har kär. Då glömmer du bekymmer och besvär. Nu visslar vi ett slag. Är hjärtat glatt, går allt med skratt, nu visslar vi ett slag. Inte långt därifrån håller de sju dvärgarna på att avsluta dagens arbete i diamantgruvan. Hej ho, hej ho, vi till vår gruva gå. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, vi till vår gruva gå. Hej ho, hej ho. Det är lätt att förstå de sju dvärgarnas förvåning då de upptäcker Snövit och ser sitt skinande rena hem. Snövit vill gärna stanna och ta hand om dvärgarna, men på ett villkor. Nu måste ni tvätta er före maten allesammans. Jag har aldrig sett såna smutsgrisar förr. Marsch iväg bara. Mycket tvål och vatten ska det vara. Och glöm inte att tvätta halsen. Alla skogens invånare tycker att det är roligt att en sådan underbart snäll och vacker prinsessa kommit för att ta hand om de sju dvärgarna. Alla är glada, så när som på Butter. Han kan inte låta bli att visa sitt dåliga humör. Och det här med att tvätta sig tycker han är alldeles förfärligt onödigt och irriterande. Men de andra dvärgarna försöker muntra upp honom och så småningom blir till och med Butter på gott humör. Kvällen slutar med en underbart rolig fest. Dvärgarna känner sig smått upprymda av att vara rena från topp till tå. Tänka sig att ingen av dem har tvättat sig på 100 år.
Alla dansar och sjunger och skogens djur kommer fram till stugan och kikar in genom fönstren. Jag är så glad, så jätteglad och sjunger dessa rader, för jag är jämt på gott humör, så de kallar mig för glader. Ha, ha, vad jag blir glad av den här musiken. Ha, ha, vad jag blir glad och ingen blir besviken. Nej, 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 nej. Ja. Jag är så blyg, så jätteblyg, stacks härifrån jag smyger. Jag rådnar när de ser på mig, därför kallas jag för blyger. Oj, oj, vad jag blir blyg när jag ska till och sjunga. Oj, oj, vad jag blir blyg, nu låser sig min tunga. Säg, är det inte en härlig tokig sång? Men allt sammans är för bra för att vara sant. Och långt borta i slottet håller något ont och hemskt på att förberedas. Spegel, spegel på väggen där. Säg vem som skönast i landet är. Bortom de sju diamantbergen och bortom de sju floderna, och i de sju dvärgarnas stuga bor Snövit som skönast i landet är. När drottningen fått höra spegelns svar blir hon utom sig av raseri. Hon beger sig ner i slottets mörkaste källare, där hon förvandlar sig till en tandlös gammal gumma och trollar fram ett läckert rött men förgiftat äpple. Äpplet innehåller ett gift som gör att den som tar en bit faller i evig sömn. Det finns dock ett sätt att bryta förtrollningen, och det är en kyss från den älskade. Den här gången tänker drottningen själv se till att Snövit dödas. Långt borta i skogen hos dvärgarna sjunger Snövit en sång om sin älskade prins. Nästa morgon, när dvärgarna ska bege sig iväg till dagens arbete i diamantgruvan, förmanar Kloker Snövit. Var försiktig nu, kära Snövit, och akta dig för den elaka drottningen. Du får inte öppna för någon främmande person. Vi är så rädda om dig. Underbara lilla Kloker, inte ska du oroa dig över mig. Jag ska nog ta vara på mig. Och förresten vet drottningen inte om att jag finns här hos er. Hon tror att jag är död. Killa iväg nu till gruvan, så ska jag laga en riktigt god middag tills ni kommer hem. Men strax efter det att dvärgarna gett sig iväg kommer det en främling till det lilla huset. Det är en gammal gumma som vill sälja äpplen. I själva verket är hon den förvandlade drottningen. Men fåglarna lyckas hon inte lura. De flyger till anfall mot gumman och slår det förgiftade äpplet ur hennes hand. Men det lönar sig inte. Snövit anar ingenting. Hon schasar istället bort sina vänner och förebrår dem för deras uppträdande.
Varsågod och stig in. Jag ber om ursäkt för fåglarna. Jag kan inte förstå vad som flög i dem. De brukar vara så snälla och vänliga. Se här, lilla vän. Får jag bjuda på ett äpple som tack för din gästfrihet? Ta en tugga. Det har en härlig smak. Nu är skogens djur djupt oroade. De rusar iväg för att hämta de 7 dvärgarna. Men det är för sent. Snövit har redan ätit av det förgiftade äpplet och fallit i djup sömn. Då dvärgarna äntligen når fram till sin stuga ser de den gamla gumman fly bort från huset in i skogen och plötsligt bryter ett rasande oväder ut. Blixtar ljungar över himlen och ett piskande regn börjar falla. Dvärgarna förföljer häxan och hinner upp henne då hon står på kanten av ett stup. Hon skriker åt dem och försöker samtidigt rulla en stor sten mot sina förföljare för att krossa dem. Men hennes onda makt har ingen verkan längre. Plötsligt slår en jättelik blixt ner i henne och hon kastas över klippstupet. Med ett genomträngande skri försvinner hon för alltid ner i djupet. Och med henne försvinner också det hemska ovädret. Dvärgarna återvänder sorgsna hem och samlas tysta runt sin älskade djupt sovande Snövit. Då hör de på avstånd hur prinsen sjungande närmar sig. Då han kommer fram böjer han sig ner över Snövit och kysser henne. Han vet ingenting om det, men han har just skänkt nytt liv till flickan han älskar. Han knäböjer i sorg vid hennes sida tillsammans med dvärgarna och djuren. I detsamma reser sig Snövit och med ens känns det som om hela världen blev ljusare. Hon räcker leende sin hand till prinsen. Dvärgarna och djuren börjar dansa och skutta omkring av glädje. Och så slutar vår berättelse när Snövit rider ut ur skogen tillsammans med sin prins. Bort över kullarna till hans slott, där de kommer att leva lyckliga resten av sitt liv.